Det är en skandal att det fortfarande 2018 dör nästan 1 miljon barn varje år i lunginflammation. När det stora flertalet av dem skulle kunna räddas med relativt enkla medel. Likgiltighet gör mig upprörd och inte tar det här på allvar. Och faktiskt kanske till och med negligerar de här problemen. Vi får inte glömma bort den fattigaste miljarden på jorden. Det är fortfarande 1 miljard människor som lever i extrem fattigdom. Det betyder att de har väldigt små möjligheter att själva ta sig ut fattigdomen, påverka sin egen framtid och sina barns framtid. Global hälsa, det är ingen liten extra krydda. Det är någonting vi måste jobba med. Vi måste komma till rätta med klimatförändringarna, antibiotikaresistens, konflikter, ojämlikhet. Om vi inte kommer till rätta med de här frågorna så kommer hela mänskligheten stå inför enorma problem. Nu reser vi allt mer. Vi får hit andra bakterier som kan vara resistenta och då måste vi jobba globalt. Komma tillbaka till ett samhälle före antibiotikan, då kommer en vanlig lunginflammation, urinvägsinfektioner kunna bli livshotande. Vi kommer inte kunna ha kirurgi, cancerbehandlingar. Den sjukvården vi är vana vid idag kommer inte fungera.